Ja, nu ska vi faktiskt då se på det här mera klassiska sättet på det. Vi ser där kom Weiss som före kvantmekaniken utvecklades föreslog att ferromagnetismen kan förklara med att magnetiska momenten ordnas upp. Han föreslår att det finns ett molekylärt fält som är proportionellt mot magnetisationen som kan förklara den här ordningen. I så det som man säger vi att effektiva magnetfältet som verkar på varje momentet B-lokala som är ett lokala fält för verkar vid en atomen och det här lambda mu 0 m är Weiss molekylära fält. Om man sätter in den här ekvationen för det här uttrycket för energin som är ju då magnetiska momentet punkt fältet så då får vi att vad heter det det blir my punkt lokala my, minus då lambda my 0 my punkt m som är en extra term i den här energiekvationen. Och nu kan man härleda den här termen från Heisenbergs Hamilton-funktion, det vill säga det här är då så att säga en modernare variant av det hela som där vi använder oss av den här Heisenbergs-funktionen för det hela som är ju då kvantmekaniskt motiverat att varför den är så fungerar bra. Så då, okej, magnetisationen är då Ng my b gånger medeltalet av de här alla spinn och n är då antalet spinn per enhetsvolym. Och nu om man skriver sen spinnerna så här, det vill säga vi har ett matematiskt trick att vi skriver att Si är lika medel-S plus Si minus medel-S, det vill säga det här är ju naturligtvis exakt sant. Och samma för J. Så kan vi då sätta in det här i ekvationen och med att gruppera om termerna så får man då flera termer här. Det vill säga först har vi en term, n gånger medeltalet av S, punkt medeltalet av S gånger summan av alla utbytestermer. Och sen här har vi en annan summa av Si punkt S. Och här har vi då approximerat bort den här termen som är kvadratisk i förändringen. För det vill säga vi säger då att spinnerna inte avvikar så hemskt mycket från medeltalet. Och sen har vi dessutom då använt oss av det att i och j är ju identiska i medeltal, eller har i medeltal och identiska omgivningar, så då har man kunnat i och j-termen här så har man då kunnat gruppera till en enda term. Men då kan vi förenkla det här uttrycket med att ta en bunt med konstanter och definiera en konstant lambda från de här j och sen de här magnetisationerna. Och säger att mu i som är g mu b gånger si så är det magnetiska momentet från en atom. Och sen använder vi av det här resultatet här. Så kan vi då skriva om det här, de där två termerna i den där summan. Det här med den här summan och så vidare och det här med den här summan av de enskilda spinnerna i en enkel form. Det vill säga det här första termen så det blir bara magnetisationen, lambda gånger magnetisationen i kvadrat. Det här andra är en summa över de enskilda magnetisationerna gånger en. Den här första termen är då normala magnetiska energin från magnetisationen. Den andra termen kan då tolkas som det här molekylära fältet, Weiss-fält. Det som det här betyder att man kan förklara den här Weiss-modellen utgående från Heisenberg-modellen och därför är den ännu nu i kvantmekanikens tid aktuell. Och då är det här konstanten lambda så den kommer att få en avgörande roll i att bestämma styrkan av ferromagnetismen. Och den approximationen som man då gjorde här är att vi antar att atomerna i medeltal har samma omgivning. Vi ignorerar fluktuationer kring medeltalet. Och det här kallas medelfältapproximationen. Det här är helt ett mycket allmänt begrepp i fysiken att det finns en massa teorier som är medelfältteorier. Och då i fallet av magnetisationen så betyder det då specifikt just det här att för spinnerna att omgivningen i medeltalet är samma. No. Så nu kan man för att räkna egenskaper av den här medeleffektapproximationen kan man använda samma procedur som för paramagnetism. Men nu använder vi, ersätter vi B med den effektiva B.
Och vi härledde ju ren paramagnetismens resultat, och nu börjar vi inte göra samma härledningar på nytt, utan vi konstaterar att om man tar exempelfall att L är lika 0 och J är lika med S är lika med ett halvt, alltså att all magnetisation kommer från de här elektronspinnerna, och sen G är lika med, nästan exakt lika med 2 på elektronerna. Så då får vi att grundekvationen blir B, magnetisationen är nu B tangent av det här effektiva fältet. No, om vi har höga temperaturer så då är det här argumentet lite, och då gäller det Taylor-serien tangens hyperbolicus av x är ungefär x, och då får vi att magnetisationen är effektiva som då är B lokala plus det här Weiss-fältet. Och i den här gränsen så är då M proportionell mot det lokala fältet, så det finns ingen spontan magnetisation. Om man då antar dessutom lokala fältet är my 0h, men att som inte gäller exakt i verkliga ferromagnetiska värden är ganska nära, så då får man då ett sådant här resultat, och härifrån kan man då beräkna suspektiviteten som var m per h, och det kommer då enkelt från de här ekvationerna att vi får det till en konstant dividerat med t minus en annan konstant som har temperaturenhet. Och de här konstanterna som man får då härifrån är de här konstanterna här. Den här ekvationen är känd som Curie-Weiss-lag, och det beskriver suspektiviteten för ferromagnetiska material vid höga temperaturer ovanför TC. Och vid den här TC så ser vi då att det här blir noll, så vi ser att suspektiviteten blir oändligt, som är ju inte vettigt. Och det, så det betyder då att det här TC är faktiskt en kritisk temperatur. Och den här temperaturen är känd som Curie-temperaturen. Nu notera en sak här, alltså det klassiska för paramagnetiska material, så är klassiska Curie-slag var ju C per T, alltså att magnetisiteten formen C per T, nu är det T minus TC. Så det här säger väsentliga att ferromagnetiska material beter sig som paramagnetiska material ovanför transitionstemperaturen, men med en temperaturskala av T minus TC, så T jämfört med TC istället för bara temperaturen T. Under TC så borde man kunna lösa den här ekvationen. Och nu har vi då, vad heter det, M här som funktion av B. Nu är problemet det att vi har ju M här också, det vill säga vi har M lika med någon funktion av tangens hyperbolicus av något plus M. Och det här lösningen kan man inte, det här kan man inte lösa analytiskt. Naturligtvis kan man, det är ju en enkel endimensionell ekvation, så man kan lösa det numeriskt eller grafiskt, om man sätter B lokala fältet i det här och sen skriver om de här ekvationerna, så det här, det vill säga har vi två hjälpvariabler y och x. Och nu kan man läsa det här grafiskt genom att titta att var skär den här linjen av t per tc, det vill säga det här har vi tc per ty, och här har vi y tangens hyperbolicus x, det vill säga var skär linjen av t per tc tangens hyperbolicus. Och det här är ju naturligtvis lite gammalmodigt, men för tiden skulle man kunna lösa det här numeriskt mycket enkelt. Men det här är faktiskt instruktivt på det sättet att det som vi, ser, vi förstår här att varför fastransitionen förekom. Det vill säga, här har vi nu två lösningar. Vi ser att om vi är t är mindre än tc, om vi är under transitionstemperaturen, så då skär ju den här linjen, den här hyperboliska funktionen vid två punkter, vid origo och vid a. Och det här punkten A, så det här är då enheten μb effektiv per kt, så det här värde här som motsvarar en magnetisation på den här y-axeln, som är då det här y-axeln är magnetisationen per n μb, där motsvarar en magnetisation som är större än 0. Det vill säga det här A här, den här lösningen är den spontana magnetisationen. Det här är därför den här Weiss-modellen är så värdefull. Det är en relativt enkel förklaring att varför det förekommer en spontan magnetisation. Nu ser vi att om man ökar temperaturen ytterligare, till exempel skulle rita en sån här linje, så är det ju tangens hyperbolicus någonstans extremt högt uppe, det vill säga nästan vid 1. Nu ser vi att om temperaturen går mycket neråt,
så går magnetisationen mot 1 och dessutom går det icke-linjärt. Om vi är exakt vid T lika med TC så då har vi bara en lösning, men genast vi går lite ovanför T var TC så för att paraboliska funktionen så nära den här linjära så får vi mycket snabbt en högre magnetisation. Det vill säga de här ekvationerna kan förklara varför magnetisationen i ferromagnetiska material har den här formen. Det vill säga vid låga temperaturer det är alltid nära 1 och sen och vid kritiska temperaturen. Vid kritiska temperaturen så går det mycket snabbt uppåt. Det kommer just från det här att de här kurvan genast T är lite större än TC så går den här skärningspunkten med den här hyperboliska funktionen går starkt uppåt. Och det här är då vackrare ritat än vad jag ritar här. Så nu kan vi förstå med den här Weiss-modellen ganska så lätt saturationsmagnetisationen. Det är givetvis samma förklaring som Easy-modellen att alla spinner likariktade. Men vi har då en analytisk förklaring till varför det ökar skarpt från den här fastansiktionstemperaturen. Och kvalitativt sett så är det här då samma sak som vi såg i den här datorsimuleringen från Ising-modellen som vi konstaterade tidigare. Så nu har vi lyckats förklara ferromagnetism, det här temperaturberoende både med en datormodell och med en analytisk klassisk modell. Och här är nu sen en jämförelse på vad de här egenskaperna är. Här är den spontana magnetisationen per atom som jag nämnde för järn ungefär 2,2. Kobolt, ett annat ferromagnetiskt material 1,7, nickel 0,6 och så vidare. Här har ni kritiska temperaturer. Som ni ser så järn och kobolt är mycket höga. Nickel också är klart ovanför rumstemperatur. Sen de övriga sen under rumstemperatur. Och här är sen en jämförelse på vad det här vilka spinkvantal det är som gäller. Så där ser man egentligen att det här teorin på de här magnetisationen, vad som teorin följer för J, så stämmer bra för gadolinium, dysprosium och europiumoxid, men stämmer egentligen inte alls i järn, kobolt och nickel. Och orsaken är att de har ett delokaliserat 3D-skal som man inte kan behandla med hundsregler. Som ju, om ni minns kom från atomfysiken så det finns ingen garanti att de fungerar i fasta ämnen. Sen har vi ännu kritiska exponenter. Och det här kritiska exponenter och kritiska fluktuationer, det är samma sak som jag nämnde i Ising-modellen. Det kritiska exponenter betyder det att om man tittar på de här fluktuationerna ovanför den kritiska temperaturen så ser vi att de följer en potenslag och under den kritiska temperaturen följer magnetisationen en annan potenslag av den här formen. Och det här gamma här och beta här är då de här kritiska exponenterna som är givna i den här tabellen. Och här illustrerar man då här den här kritiska exponenten gamma, alltså den ovanför den kritiska temperaturen, den magnetiska suspektibiliteten. Vi ser att det är faktiskt mycket logaritmen av x som funktion av t minus tc är mycket nära en linje, vilket då betyder att den här potensen är faktiskt en potenslag som gäller bra. Och sen här igen så är det, en data för nickel och för magnetisationen ovanför det här som blir då också en potenslag. Här är det här resultatet från medelfältaxorganisationen i den här linjen. Ni ser att det stämmer inte exakt. Det vill säga att den här medelfältaxorganisationen räcker inte riktigt till att beskriva riktig ferromagnetism. Och det var då slutet från den här vetenskapliga betraktelsen av ferromagnetism. Nu har ni fått en hög dos av hur ferromagnetism kommer upp egentligen utgående från kvantmekaniken.